Korgubben är tillbaka i skogen igen. Fast är mulet, blåsigt och 17 grader. Inte fan stoppar det en riktig korgubbe. Skulle inte tro det, va? Nej, jag ska prova bara att fiska lite. Och det är dåligt fiske idag, så jag, men fan, det var att testa. Något måste man göra. Regnet hänger i luften, men det klarar vi oss nog ifrån. Ja då, nu kör vi! Vädret idag kan sammanfattas ungefär på det här viset. Fisket idag kan sammanfattas så här. Med en eld tänd och en liten rips blå i handen, då kan inte mycket gå fel i skogen alltså. Nej, så det ska vara. Det är livet på en pinne, eller i mitt fall är det livet på en skinnstol. Skinnfåtölj som jag sitter på i skogen. Fint ska du ha för lilla stjärten, vet du. Ja då! Vad tycker jag om FN, EU, World Economic Forum, Trilaterala kommissionen? Romklubben! De tycker jag ska dra åt
Helvete! Jävla globalister! Försvinn! Låt folk sköta sitt! Nu jävlar kör vi!